Det var Breaking Up With God med The Ark. Och det var alltså Anton Örlund från Sundsvall som hade önskat den låten. Mm. Hur kan man önska att man vill fortsätta? A.k.a. Gullefjun. Man går in på vår hemsida sverigesradio.se, klickar sig till morgonpasset, fyller i formuläret som heter önska en låt, trycker på skicka och svarar när vi ringer. Punkt, slut. Det enda så sättet. Alltså, det, senast nu kom det ett önska låt. Alltså, sms. Sluta med det nu. Hur tröga? Nu får det räcka! Nu drar ni bara igång. Slash irriterad. Men gå in i alla fall och önska låt, tycker jag. Och lägg lite extra energi på motivering. Ja, det kan ni göra. Ja. Jag känner att jag vill gå in som tittarombud. Nej, lyssnarombudsman i här och säga, varför kan jag inte få sms eller bara mejla till direkt? Men det går inte så. Det finns ett formulär. Jag har gjort det förra gånger och det går, men jag har inte fått någon låt. Jag tänkte liksom, bara fortsätter. Ja, men fortsätt då. Fortsätt då och smsa din jävla låt. Det kostar 3 kronor per gång. Ja. Hur kan du triva så bra med att vara nagel i ögat? Är det? Hur kan du liksom bara mysa ner där och bara och sticka till lite försiktigt? Här är det dålig stämning. Dra över med en liten filt av sarkastiska kommentarer. Men du vet det, jag har fått en fråga här nu till hela redaktionen. Kan jag få ett svar på varför det svenska folket har dömt mig i 12 år bara för att jag blev arg på orättvisan i ett telefonsamtal? Kodjo, vill du ta den? Vilken orättvisa, vilka telefonsamtal? Det framgår inte. Det här är det du har att jobba på genom att bara leverera ett svar. Varför? Kan jag få frågan en gång till? Kan jag få ett svar på varför det svenska folket har dömt mig i 12 år bara för att jag blev arg på orättvisan i ett telefonsamtal? Det är ett telefonsamtal. Mm. Det är 12 stycken år. Mm. Det är en dom från svenska folket. Det här är vad du jobbar med. Kan jag få höra din mening? Ja. Du har ju blivit dömd utav svenska folket på grund av ett telefonsamtal i 12 år. Ja, det var ett långt. Orättvisan som du kände på grund av det här telefonsamtalet, om hela svenska folket har gått in och dömt dig. Ja, de har lyssnat, alla har lyssnat. Varenda alla en, lyssnar. Vi samlades allihopa. Så spelas detta telefonsamtalet upp. Ja, det minns jag från grundskolan. Ja, skyldig är det inte. Alla bara skyldig. Ja, exakt. Så här, kära okända lyssnare. Om alla har dömt dig så har troligtvis alla rätt. Så det är ditt fel. Ja, demokrati fungerar. Det är det korta svaret. Vi lever i en demokrati. Vi har godkänt den konstitutionen. Så att, det är ju bara att ta sitt straff. Då. Och kolla bara i regeringen. Kommer alla någonsin överens? Nej. Men när det kommer till det här samtalet, oavsett vilken färg du har i riksdagen. Blocköverskridande. Det är inget samtal som har varit i 12 år, eller hur? Nej, direkt så börjar jag räkna så här bonus. Vad är det man får, du vet, på kontantkortsbonus? Kommer hem telefonen i en brevlåda och säger, du är vår bästa kund. Ja. Och det är därför alla har dömt dig. För du har samlat in så jävla mycket bonus. Ja. Så det räcker inte till någon annan? Nej, det räcker inte till någon annan. Nej. Alla träffades, alla var överens om att det faktiskt var bra, men då fick den här personen svar på sin fråga. Faktiskt. Tack, Kodjo. Tack, Kodjo, för det. Tack. Vad bra att du kom in. Ja, nej, men fan, titta, eller lyssna om du är man. Så gör mitt jobb. Verkligen.
Do What You Want med Lady Gaga och R. Kelly. Och det är helt sjuk stämning här i studion. Nu, jag har ingen aning om varför. Vad är det ni tittar på? Visst är man utanför på den där sidan? Det är ju så här, det är det senaste internetfenomenvåggrejen där klickraket. Det är så här, ja, klickraketen där. Är det dags för en ny nu? Ja, men det är någon snubb, det finns en med en farsa som så här, voice så här, som dubbar sin dotter när hon lackar på honom som just är så här, haha, och sen finns en annan med en pappa som hans son har tydligen det gått skitdåligt för honom i matte. Och då lämnar han in så här, sitt senaste provresultat där han har fått godkänd och farsan liksom blir helt, han exploderar fullkomligt. Ja, han blir glad eller han blir arg, var nöjd med godkänt. Han skrattgråter. Det är alltså du eller man kan komma ner just ihop i glädje på något sätt. Jag ska se om jag kan få upp det. Jag tror David kan få upp det på om ni skickar det till mig. Jag kan nog få upp det, men vi behöver inte göra det. Nej, men det är väl bättre att jag inte, du har ju förklarat så bra nu. Vad det är för någonting. Men man vill ju ändå höra. Ja, men det vill man nog. Vill man inte det? Ja, men skicka det till mig. Nej, men jag kan inte göra det. Jag vill så mycket och jag tycker vi borde göra det. Nej, men det låter ju bättre om... Ja, visst gör det, men... Åh gud, det är så gulligt. Fan vad gulligt. Ren och skär lycka över ett betygsresultat. Så där kunde det se ut hemma hos mig när jag kom hem med godkänt i... Gud. Nu gjorde jag ju inte det, men jag kan tänka mig att det skulle att jag ska kunna göra det. Jag kan tänka mig det. Hade det någonsin hänt? Fan, alltså, de bilderna du hade i huvudet. Så bara jag får godkänt någon gång. Ja, snälla. Försökte få till det där. Få bort det där i ett framför. Men du brände ju ner balkonger och framkallade tårar på det sättet. Det är ju så du har jobbat. Jag skapar känslor på andra sätt. Brände du ner balkonger? Ja, just det. Du brände ner, jag bränt ner en säng. Har du? Ja. Men vadå för balkong? Ja, fast det har jag berättat förut. Typ, ja. Det ganska relativt nyligen också. Och en gång innan. Ja, fast det var ännu längre. Lite, kort sagt var det en grannes balkong. Det var en grannes balkong som jag råkade elda upp. Råka? Ja. Det var inte meningen. Men det var ju mordbrand. Ja, men det var inte meningen. Det var ju nej, men försök, det kan ju ändå vara... Nej, det var ju inte uppsåt, eller? Förlåt, kommer det nu? Nej. Ja, det är väl klart. Förlåt för den dumma grejen. Så det var inte meningen. Men i vilket fall, varför... Men här kommer din granne! Ja, ja, det är kul att vara tillbaka. Retroaktivt med faktura. Jag har en ny balkong nu. Kom inte och bo ovanför mig. Ett samtal var det och så fick jag skit livet ut. Men vad gör du här? Du har ju bara sprungit in här. Jag kan inte tänka mig att det är för att lämna en biskvit till mig. Men grejen är, okej, jag ska vara helt ärlig. Det var inte alls, jag skiter i om du sänder eller inte. Ja, men det vet jag. Det är mer vet någon. Nej, men fan, jag hantverkar hemma och jag var ledig idag. Men det här är så sjukt, Kodjo. Mm. Du måste ju för fan ta skärpa till dig. Ja, det här med att du inte en ledig dag, då åker du till ditt jobb. Jaha. Är det de två alternativen? Kan du inte vara hemma, då åker du direkt till jobbet. Ja, det är de två alternativen. Alltså, jag kommer ju vara här till klockan 3 idag och sitta i studion ensam. Ja. Ja, det är det som är liksom rikt... Men har du något emot hantverkare? Jag brukar sitta kvar och kolla på trailers i flera timmar. Ja. Nej, ingenting emot hantverkare. Bara att jag kan inte sitta naken i min soffa och kolla på tv-serier när de är det där. Det tror jag inte att de har. Och då känner jag att, what's the point? Nej. Varför, om jag inte kan ligga naken i min egen soffa i mitt eget hem? Ja. Då kan jag lika vara på jobbet och vara påklädd. Har du testat att ligga naken i soffan och när de håller på att arbeta? Nej, men det känns som att det skulle bli jättedålig stämning. Ja, men det är bara fördomar du har nu. Du har ju inte testat. Du måste ju ha någonting att basera det på. Jag tycker du ska åka hem och testa det. Ja, men det är en generell allmän konsensus att man inte ska vara naken inför folk man inte riktigt känner. Om man inte är nudist, då är det ju en principsak. Men det gör ju inte. Men jag tror inte att hela svenska folket skulle döma dig i 12 år om du gjorde det. Det beror på om jag gör det i telefon med dem. Jo, vi måste kolla ifall han har hört av sig om den här människan och tycker att är nöjd med sitt... Vänta nu. Ja, det har... Vilken människa? Vad skrev hen? På grund av den psykiatriska vården har jag inte kunnat rehabilitera mina arbetsskador på 23 år. Just det. Kodjo? Det spelar alltid bäst.
Hurt the Ones I Love med The Sounds. Och ni lyssnar på P3 och det är morgonpasset som är programmet fortfarande. Ja, och Kodjo Akolor är hos oss än så länge. Kodjo Akolor, Jörgen Lötkod, Hanna Hellqvist och sen så jag, David Druid. Mm. En otippad kvarka. Martin i skogen, vi inspirerar. Ja, en otippad kvarka. Han skriver så här: sitter och skrattgråter för mig själv, haha. Själv har jag eldat upp en skog. Va? Jag gillar nivån på de sms vi får in just nu. Ja. Men det har jag hört, det kan ju vara relativt vanligt då, att ungdomar eldar i skogar. Det råkade jag göra en gång. Har du gjort det också? Ja, jag och en kompis, jäklar vad vi var duktiga på att släcka ändå, med ett vattenbryn som fanns i närheten. Man var alltid rädd för det vattenbryn, för det fanns så här blodiglar i det. Mm. Och fanns det dykare? Och så kom det en som också hette Björn med ett cyklop, såg in det i sig. Nej, men det var mycket så här ner och bara ösa upp vatten med hela kroppen. Men då var ni inte rädda längre. Nej, då plötsligt fanns det något annat att vara rädd för. Skuld och skam. Ni hivade upp iglar. Ja. Med era bara händer. Men kör ni den där liksom bredbent och så hivar man upp så att man försöker kuppa ihop händerna. Exakt så. Det är intressant hur snabbt man kan utveckla en teknik för hur vatten ska skåpas upp medelst kropp. Så det är antingen det eller hitta en tredje polare och så släpper man, så man använder dem som att så här, hiv, du vet, man håller i händer och ben. Just som det. Fångarna på fortet. Ja, just det. Som de gör guld ibland. Är en liten tjej. Ja. Ja, vem har inte gjort det? Då är det alltså samla guld! Har ni med er tjej? Det är David och Jörgen och Martin och han är här från morgonen. Ska ni fylla i henne? Skynda, nu är det bråttom, kör det hårt! Senast jag hörde det var när jag löneförhandlade. Vad ska du ha? En liten tjej med guld. Nej, en tjej guld. Det fick du inte. Nej, fick jag inte. Ligger ju en tjej med guld i slutet av varje regnbåge. Gör det? Mm. Är det inte en potta? En potta? Nej, för fan, vad kom in i matchen. Du har varit ledig för länge. Ja. Alltså, hon inne saknar mig ungefär 30 sekunder mer innan jag kommer tillbaka. Och sen försvinner saknandet. Ja. Ja, men vi saknar det konstant. Ja. Det är bara att det kommer aldrig märkas. Vi kommer aldrig visa det. Ja, det tycker jag är rätt i. För vi vet att du tar det på ett negativt sätt. Ja, det gör du. Ja. Allting stiger dig åt huvudet. Till exempel, säg något positivt till Kodjo. Nej. Nej, ser du, det går inte. Hon har ju massa positivt att säga. Men hon kan inte, för hon vet att du förvaltar det helt fel. Jag är inte som gullig Anton. Fan vad gullig är, man bara, word. Kommer det PP3 efter det här? Ja, PP3 kommer och tar över för oss ganska direkt nu, så lämnar vi över. Först nyheter. Aha. Ja, just det.